Oxford har en startsnabbhet som möjligen take nummer ett inte kan matcha. Och Erik Adielsson är naturligtvis medveten om detta. Så tycker jag där innan jag har dem. Nästan som en delägare. Fyra Kylling och Williams som stämmer på sig tre. Dagens dubbels första avdelning kommer till er här. Tekniken gör ett försök, men hästarna är utvändigt där och snabbare framförallt. Och det är temperament som är allra kvickast. Så tar han om ledningen för 28 nummer 5, Hansen Knight, som kommer ner i ledarens rygg. Då har nummer 1 tekniken fått en position som trea på innerspår utvändigt från denna. Så har Erik Adielsson sett till att stänga vägen för tekniken. Det är en ljus som är instängd. I det här skedet, Erik Adielsson har dock ingen brådska just nu, utan ligger och bevakar utvändigt. Markerar Stim Hjul som inte har någonstans att ta vägen just nu. De är sida vid sida de här två. Och Erik Adielsson har taktiken klar för sig. När vi kommer till 500 meter så har man travat detta på 1,10,5. Vilket för klassen är en relativt normal öppning. Nu har Erik Adielsson fått sällskap med att markera tecknen. Och då kliver han in i handlingen med nummer 4, Chilin Louis. Han såg till att hålla Stim Hjul instämd i det längsta. Sen klev han fram och tog över täten med nummer 4, Chilin Louis. Utav nummer 3, temperamentet tog med Östergren, bjöd på något motstånd utan var glad att få ryggen på favoriten Chilido i minne mat så att en bra rygg. Och då lämnar Sten Hjul som fick chansen när det var dryga varvet kvar att kliva ut i andra spår. Men då tvingas han också göra grundjobbet och ska brotta ner Chilido i den tunga vägen. Kilometern, farten upp där att lite grann, travas på en 13,2 hanterbar passering första varvet för de här duktiga hästarna. Andra utvändigt, där Stefan Söderqvist finns kvist, inte har mycket fin position i Napoleon CD. Som i sin tur följs under Brebba Stegelhörd som har tredje utvändigt. Men det är duellen vi har sett fram emot, det är de två främsta som det handlar om. Fyra, Chilido Louis. Nu har Sten Hjul börjat skärpa tempot med nummer 1 Taken. Tre temperament följer i ryggen. Längre ner finns till exempel nummer 11 Stay Alert. Men nu är det bra fart på loppet och inte lätt att plocka in längre på de två förhandsfavoriterna. Duellen som vi har sett fram emot är nu ett faktum. Fyra Chilin och Louis leder. Tecknen nummer 1 gör livet sutt för ledaren. Trycker till ordentligt här i slutsvängen. Där bakom lurpassar nummer 10 Napoleon CD som inte har behövt ödsla kraften. 400 meter kvar, de är fortfarande jämsides. Erik Adielsson aningen orolig. Börjar mana på nummer 4 Chilin och Louis. Hur mycket kraft det finns det kvar. Nu börjar också nummer 7 Albena Tecket som kommer längst till vänster bland annat CB hela. Även nummer 11 Stegelhörd försöker upploppstacks i dagens dubbels första avdelning. 4 Chilin och Louis leder. Här kommer nummer 1 Tecket som har krossat ledaren. Stig Hjul har tagit över men kan alltså emot nummer 10 Napoleon CD som har listat med den bakom Tecket mellan Napoleon CD. Tecket Napoleon CD kommer upp på utsidan. Tecket kämpar för Nedus och det kan slut varje travlopp, två hästar sida vid sida, det ser ut att vara en envig hela sista varvet, när Take Them brottar ner favoriten Chilin och Louis som inte kan freda sig och då dyker Napoleon CD upp. Och vem var först igår? Invändigt, ett Take Them som kämpar, som försöker, som gör sitt yttersta att hålla den utvändiga hästen bakom sig sista biten, 10 Napoleon CD. Är det seger eller blir det Waterloo för Napoleon? Rycker den på. Ja, vad säger du? Han förtjänar en seger i alla fall. Vi pratade om vinnarskallar tidigare i programmet och det här kan vi säga att den här var en grym. Ja, det var en fantastisk loppa. Jag tänkte att det var en otrolig prestation. Sen är vinkeln på Jägersro är svår. Det känns som att Sten gjorde rundan, men jag låter gå sagt. Några av er där hemma är nervösa, en annan som är nervös, det är Erik som har Take Them på dubbel.